Så, då ska jag berätta lite om hur kommunerna kan underlätta fiberutbyggnaden. Nu nämndes operatören här. Det var min kollega Thomas Karlsson som skulle prata, men tyvärr blev han sjuk. Så jag ställer upp här och pratar. Jag heter Per Amsedig, jobbar på Skanova som är en del av Telia Sonera-koncernen. Och det känns rätt att vara här ändå, för det är jag som har haft kontakt med kommunerna och vissa av er känner jag. Och jag har pratat hur ni kan underlätta för att man ska kunna bygga mer fiber. Som sagt, vår koncern bestämde sig för i förra året att vi ska satsa ungefär 9 miljarder fram till 2018 för att bygga ut fibern. Och det är en fråga som är på allas agender i dagsläget. Och hur gör man det? Jag tog ett exempel. Jag ska inte prata vilka produkter och sånt vi jobbar med. Men jag ska prata hur kommunen kan göra för att det ska byggas fiber. Och det behöver inte vara just Telia Sonera-koncernen. Det är engagemang som är viktigt från kommunens sida. Sen är det medverka och samverka. Tittar man på den här bilden, PTS generaldirektör var att titta på och vara varför det har gått så bra för dem. Att de har byggt så mycket i landsbygden och tätorten nu. Och det är egentligen inte en enda aktör här. De har engagemang från IT-chefen Mia Forsäng. De har oppositionsrådet och kommunalrådet tillsammans kommit överens. Vad är målet? Varför ska vi ha fiber? Och det är egentligen för att bevara landsbygden och se till att folk flyttar tillbaka till Vara. Och då är hela kommunen engagerad. Det är korta beslutsvägar. Det är lätt att veta vilka regler som gäller i kommunen. Och de driver frågan. För att det finns många marknadsaktörer och vi pratar om konkurrens och allting. Men det viktiga är egentligen vad kommunen vill med fiberutbyggnaden och hur engagerad de är. För man har ju som sagt en påse pengar. Och man kan inte vara i alla kommuner samtidigt. Men finns drivet från kommunen, då kanske marknadsaktörerna dyker upp där också, oavsett vilka det är. Lite delar som måste vara på plats för att allting ska funka smidigt. Det är för tanken med bredbandsstrategin och det här engagemanget och samverkan är egentligen att man ska nå så många som möjligt. Och det första är en politisk bredbandsstrategi, att den är förankrad i alla kommunens avdelningar, så det inte blir en IT-fråga. Och när man ska bygga så får man problem med markavdelningen till exempel, som inte är förankrat gentemot. Så där är viktigt. Villkor för hur man bygger, att man tittar och ser över sina markbestämmelser, tillståndstagning. Det kan vara allt från smått och stort, och varje kommun är unikt, så det behöver inte vara samma regler i alla kommuner. Men det är egentligen det här samverkan och dialogen mellan aktörerna. Kommunen som en kund, nu är det Telia här jag pratar om. Det kan hjälpa till om man ska bygga ut i kommunens skolor eller verksamheter. Då kan man ju ta allt som är på vägen. För tittar man så är det inte bara liksom villor vi pratar om eller företag. Det finns ju industrifastigheter, det finns mobilmaster och sen finns det landsbygden. Så det blir ringa på vatten. När man börjar med någonting så kan man utveckla det och bygga vidare. Och det är mycket man ska täcka. Och varje kommun är som sagt unikt. Pratar vi Vara, det är mycket landsbygd och lite tätort. Pratar vi Partille, då är det bara tätort. Pratar Göteborg, då är det andra problem. Spårvagnen är ett problem. Den är i vägen. Det är inte alltid bra att ha spårvagnar. Vad sa du? Det är ett stort problem. Det är ett stort problem. Men som sagt, det är olika förutsättningar och därför är det här samverkan och dialogen och engagemangen från kommunen viktigt. Nu var det Vara exempel här i väst. Det finns många fler kommuner här. Göteborgs stad är engagerad och tittar på sin bredbandsstrategi. Och, ja, det är många kommuner som det pågår dialoger med. Men vad är det som driver den här kostnaden för att bygga fiber? Och det, jag pratar om bestämmelser, att man ser över sina schaktbestämmelser i kommuner. 60-80% av kostnaderna, oavsett aktör, det är schakt. Det är där kostnaden är. Kan man titta, ha en politisk förankring i kommunen och kan mark- och exploatering eller TK titta på vilka metoder kan man tillåta? Ska vi ha stora bredder? För att det är inte alltid. Vi använder den vanliga grävskopan. Vi använder olika schaktmetoder. Det finns micro-trenching, det finns spårfrästning, det finns jordraket och det finns olika metoder. Och det är inte att man ska använda en sorts metod, men man ska ha paletten av verktyg så att man vet hur ska man planera den här kommunen, för att det beror ju på gatorna också och förutsättningarna.
Men har kommunen bestämt sig att vi ska ha fiber, då kan man titta på de här delarna och se vilka förutsättningar finns. Beslutsvägar, tillståndstagning kan man underlätta för aktörer. Har man det färdigt, då kan marknadsaktörerna lättare titta på riskerna. Hur kan man komma in i en kommun? Hur mycket kan vi bygga? Sen kan man ju fortsätta dialoga med kommunen. Hur gör vi med de där svåra, de där 10% som vi aldrig når? Kan man samförlägga med VIA? Kan man samförlägga med el? Kan man gå ihop flera aktörer? Tittar vi på Vara så är det inte enbart Telia Sonera-koncernen. Det finns flera aktörer som har hjälpt till för att man ska nå det här bredbandsmålet som regeringen har satt på 90%. Så samverkan betyder inte att man ska enbart hålla sig till en aktör. Man kan ha flera aktörer i en kommun. Men det gäller att ha förutsättningarna rätt så att alla har lika behandling. Då är det lättare att planera. Det är inte mycket man kan ändra på kostnader på aktiv utrustning och material och kabel. Det är det billiga biten. Det är som sagt, det är schakten som är dyrt. Och det är det som avgör hur långt vi kommer. Tar vi 1000 villor eller tar vi 3000 villor? Det är det som är viktigt. Här har vi ett exempel som vi gjorde för några år sedan. Och det stämmer fortfarande. Det är inte väst, bara västkommuner, det är hela Sverige. Vi tittar på 9 utvalda kommuner. Och att gräva 200 meter i en gata. Återställningskostnaden. Och kan man se skillnaden här, på ena kommunen kostar det 52 000 att gräva 200 meter och i ena kommunen kostar det 400 000. Och det blir ju svårt att bygga en kommun där det kostar 400 000. Så där är det viktigt att man tittar på sina återställningskostnader. Vissa kommuner tar självkostnadspris, vissa kommuner lägger på ett påslag och det blir dyrare. Då är det svårt att nå så många villor som möjligt. Så ska man titta utifrån marknadsaktörerna, så blir det ju de här kommunerna man tittar på i första hand. För att det är fortfarande en vinstdriven affär man ska göra. Och det lönar sig ju inte att investera 200 meter, 400 000 för 200 meter. Då når man inte mycket. Varken det är företag eller villor. Så det är de punkterna man kan titta på. Och det viktigaste är engagemang och dialog med aktörerna. Att man samarbetar oavsett aktör, så att man pratar, tittar på förutsättningarna i kommunen. För det är som sagt olika förutsättningar i olika kommuner. Det är inte samma förutsättningar. Det är inte samma markförhållanden. Göteborgs kommun kan ha ena, Mölndal har en annan sorts. Tittar vi på Tjörn så är det mycket berg och Orust är mycket berg. Så det är olika förutsättningar. Så där är det viktigt att man är öppen, tittar på nya metoder för att man ska uppnå det mål man har satt, 90% fiber i sin kommun. Och det kan man bara endast göra tillsammans när man samverkar och samarbetar. Och det betyder inte att man har någon sorts avtal, men det är att ha öppet dialog med alla aktörer. Och lyssnar och är öppen för förslag. Som sagt, fibern är en utbyggnad som förändrar Sverige och det gör man endast tillsammans. Jag tänkte inte dra ut på det, men ni får jättegärna ställa frågor eller funderingar. Och har ni fler frågor som ni inte vill ta upp här, så finns jag tillgängligt och mina kontaktuppgifter finns med. Gud vad bra. Ja. Han är ju snabb också. Ja. Så ska han ha en applåd.